2160 eller 2161 vid en kontroll av bensinpump visade mätaren 5,0 liter då William hade tankat 5,2 liter. Hur många promille fel visade mätaren? Titta. Då får vi skillnaden då. Som ni ser där. Skillnaden är 0,02. Nej, 0,2. För skillnaden. Så delen är. Delen. Är 0,2. Och andel, hela är 50,0. Så om vi har andelen där, så har vi 0,2, 50. Om vi förlänger den med 2, så får vi 0,4 hundradelar. Och sen om vi förlänger 10 till, så har vi 4 tusendelar. Så får vi 4 promille. Eller vill ni göra på det här sättet, så har vi 0,2 femtiondelar. Så får ni kanske använda min räknare 0,2 dividerat med 50. Så får vi 0,004. 0,004. Och 0,004 är 4 tusendelar. Så plockar vi täljaren så får vi också 4 promille. Eller vill ni göra på det här sättet 0,004 multiplicerar med 1000 promille. Det är också okej. Det blir 4 promille. Så upp till er. Den här har jag gjort bara därför jag ser redan att jag kan göra det utan miniräknare. Men tycker ni inte om miniräknare, utan miniräknare, så gör det med miniräknare. Då är det den här som gäller då. Ni får använda vilket som.